Hej på er allihopa, som ni ser så är jag inte hemma utan jag är hos mina föräldrar för att just nu sminka mig. Jag tänkte att jag gör en liten chit-chat-grej under tiden jag sminkar mig. Och som ni också hör så är inte min röst det som det ska, för jag har varit sjuk i veckan nämligen. Och jag tänkte att jag står här och sminkar mig under tiden jag har lite chit-chat helt enkelt. Och jag som sagt, jag har varit sjuk så hur som helst. Ikväll ska jag ut med några tjejkompisar och vi ska ut i Tidaholm. Jag har aldrig varit ute i Tidaholm förut. Så det ska bli jätteintressant. Jag vet inte ens vad de har för klädkoder riktigt. Men jag tänkte så här. Jag tar inte på mig någonting som är alltför utstickande och inte någonting som tar för mycket uppmärksamhet heller. Och som det vi var ute förra helgen och helgen därpå. Så det här är kanske typ, det blir nog nästan varit ute alla helger känns det som. Men hur som helst, det var inte det jag skulle prata om. Så att vi går ut idag i Tidaholm. Jag har ingen aning om, jag har aldrig varit ute faktiskt. Det ska bli väldigt intressant. Och jag kan säga så här. Om ni tycker rösten låter konstig nu, då skulle jag bara hört förra veckan. Alltså jag skojar inte med att det lät som att jag... För er som inte vet så lägger vi transsexuella tjejer om våra röster så vi kan prata lite mer fint. Vilket jag inte riktigt kan ordentligt idag eftersom att det är så dels så pass hes. Och om man jämför med idag så var jag betydligt hetare förra veckan. Så det här är i och för sig givetvis en klar förbättring. Och då kan jag också berätta att då var vi ute förra veckan. Och jag trodde inte jag skulle få något ragg, men guess what? Jag hade fel. Som sagt, jag var ute förra helgen och då lät jag betydligt värre än vad jag låter nu. Och jag kan också berätta att det var nog det sjuka för vissa stod i kön i slutet av själva utgången. Och efter våra gäster och det ena efter andra. Och då var det liksom två killar som bara, alltså den ena dansade med typ i slutet. Och så var det typ två killar som var verkligen såhär, ja men du ska med mig hem. Och den ena personen som jag hade pratat med en längre period, en längre stund. Han bara, ja men nu är det så att hon vill inte följa med dig hem. Utan hon ska med mig hem. Och jag bara, alltså vad håller ni på med? Och det roliga var att hans kompis, den jag pratade med var militär. Och hans kompis, som också tror jag var militär, han hade ut en sån här skjorta. Och hans andra kompis han var lite mer softklädd om man säger så. I alla fall, hans kompis, han frågade bara, är det dig de åker om som ska med hem? Ja, jag vet inte, det verkar som det. För att alltså, det var faktiskt det sjukaste jag någonsin varit med om hela mitt liv. Att två personer står, alltså det kändes som att näven i båda liksom personens partner var ganska högt upp. Alltså var beredda på att slå. Inte mig, men utan varandra. Och jag kände att det här är inte jag var delaktig. För den ena personen som jag inte skulle följa med hem, eller jag följde med någon här för att jag kan själv. För jag, alltså helt ärligt, varför utgår alla killar från att man ska få med någon person hem? Hur som helst, så är de på att bråka där eller tjafsa. Och jag vet under att inte någon vakt hörde vad de höll på med. I och för sig nu var det förvisso slutet av själva utgången. Men jag känner ändå att alltså killar blir väldigt konstiga när de spelar. Måste jag faktiskt erkänna. Jag hade varit det faktiskt. Att någon har stått och ryckt, men du ska med mig hem. Och bara, ursäkta, men jag har faktiskt ett eget val också. Så allt är väldigt specifikt, måste jag faktiskt säga. Vad hände mer? Vi var ute på krogen och vi dansade som galningar. Jag dansade först med en annan kille. Och först trodde jag att han var liksom utländsk. För det lät liksom här bara, det lät i mina öron väldigt utländskt. Sen visste jag att han var skåning. Sen när jag verkligen lyssnade noga, för då hörde jag liksom, shit, han är ju skåning. Han var tydligen advokat skulle han bli. Eller jag fattade inte riktigt. Och han var ganska, han var jättetrevlig. Så ja. Det var roligt. Och sen så dansade vi. Alltså jag dansade och jag väckte bananas. Och liksom, inte gränsle, men det är svårt att förklara. Men man går ner väldigt djupt. Om ni tänker att ni sätter upp huk nästan. Det är typ så jag dansade. Och det var flera killar som skulle liksom bara försöka putta bort honom för att börja dansa med mig. Man var seriös. Okej. De personer vi hade som lärare Marcus, att
redan innan du går in på krogen, så alltså det spelar ingen roll om en kille eller tjej, så ser en person, alltså så har någon redan spanat in dig att säga att, och jag ska inte se så här förresten, jag ska lägga på lite foundation för just med det. I alla fall, redan innan du har gått in på krogen så kommer någon att, vad ska man säga, de har redan spanat in dig och de vet redan att de liksom redan fastnar för dig redan innan du har gått in på krogen. För man utsänder ett slags alltså liksom, ju starkare självkänsla du har, desto mer ragg får du. Och det är klart att inte jag går runt och att bara, oh, jag är så bra, I'm so fabulous. Okej, definitivt inte förra helgen. För att då lät det så här, fast ännu värre. Och det är därför jag inte har kunnat ladda upp ett videoinlägg, för att jag inte kunnat prata. Jag har inte velat vara ute på stan, för jag för jag har inte kunnat, alltså jag har inte kunnat jag har inte kunnat prata på en hel vecka nästan, om inte mer. Så det här har varit och sen tror jag liksom, fine att jag håller på att bli bättre under själva lördagen. Jag tror inte det blir någon succé av att gå ut, om man säger så, för att alla kan nästan förstå att det kanske var det smartaste om man är så här. Det är inte så smart att gå ut ikväll heller. Jag tänker liksom att man lever bara en gång, och ska jag behöva lära mina barn någonting så kan jag inte bara den saken att man inte går ut om man är sjuk. Eller någonting, jag vet inte riktigt. Så ja, jag hade jättetrevligt i helgen. Och som sagt, jag har varit sjuk och jag har inte liksom, jag har verkligen haft någon inspiration till att hålla på med videos, vlogga. Jag har liksom bara varit hemma och tyckt synd om mig själv. Helt och hållet. Kvällen innan så skulle jag tänkte köpa, jag köper för att kunna rädda rösten så gott det bara går. Och då köpte jag honungsvatten, för honung innehåller nämligen ett slags, det är inget gift, men det är någonting som dödar bakterier. Och jag tänkte att det kanske kan hjälpa, och jag älskar varmt honungsvatten, det är skitgott. Så jag har typ suttit och knarkat varmt honungsvatten hela veckan för att kunna bli bra i rösten. Men tror ni det har hjälpt? Nej. Det har knappt hjälpt mig någonting alls. Och nu när jag kör så är det för att jag ligger ute. Men då skulle jag till Coop Extra, och då visade det sig att jag kunde sånt här knappt bra, så då lät jag till. Och det var verkligen han som hjälpte mig, som jag också träffade på krogen senare, kvällen efter. Han liksom bara, han förstod att jag hade ont i halsen. För så där låter inte jag vanligt. Jag tycker om att handla på Coop Extra. Det är typ Coop Extra, Ica Quantum, som är mina absolutely favoriter. Och jag vet att Ica Maxi är stormarknaden, men det ligger lite längre bort från mig. För jag bor ju ganska nära centrum, fast ändå inte. Det är svårt för mig att förklara. Men för er som inte är Skövdebor, jag vet inte hur jag ska förklara det, men ja, jag bor inte i själva centrum, för att jag tror inte det skulle vara kul för mig att bo i själva centrum. Dels för jag håller på med ett jobb, alltså jag jobbar inom lantbruket när jag inte är bloggerska och så, och det är det jag håller på med. Och jag tror inte, alltså liksom, dels går det lukta bajs mitt i stan, nej tack. Det kan jag göra gott och väl på Käpplunda. Och det roliga var att när jag kom hem den kvällen, eller kvällen innan då, så var det så här att det var två killar som bara, fan det luktar häst i hissen. Jag bara, om ditt luktsinne funkar som det ska, vilket antagligen inte gör, så skulle du känna att det inte luktar häst i hissen, utan det luktar någonting annat. Jag har ju kollat på lägenheter i Skövde närmare stan, men de ligger runt 12 i hyra, alltså bara själva hyran. Och personligen tycker inte jag ens det är värt det. Men helt ärligt talat, 12 000 i månaden för att bo i Skövde centralt, det är liksom inte ens värt det. Det tycker inte ens jag. Och jag betalar 9 för min lägenhet på Käpplunda som jag bor på nu. Och liksom, det är ju många som har flyttat från själva Käpplunda på grund av att det är så expensive. För att det kan jag också tycka att liksom, en lägenhet, visst jag bor på 8 våningen, är fine. Det kan jag faktiskt betala 9 000 för att jag bor på 8 våningen. Men alltså det är ju många som bor alltså, runt, de flesta som bor på Käpplunda är militärer. Vi har ju haft en militär vid varje hus, och då kanske de bor på en trea, då kanske de bor 3-4 stycken. Och jag bor själv i det, och de betalar samma hyra som jag. Så det blir liksom, vad betalar de? Inte på 4. Så de betalar liksom för lite mindre än vad jag gör. Och
Eller om de fortfarande. Strax därefter jag hade flyttat in, liksom, folk var ju jättegulliga i början. Men sen så kom ju Skövde Nyheter och då var ju då att jag hade kommit ut som, eller varit med i Skövde Nyheter. Och då liksom, visst av de som bodde i huset hade hälsat på mig innan. De bara, ja men det var en gullig tjej och liksom det ena och andra. Det var liksom bara det. Och sen så liksom, när jag hade varit med i Skövde Nyheter, då det kom fram, för att de här tidningarna spreds genom hela Skövde. Alltså, och då var det liksom här att då blev de helt plötsligt inte så lika, alltså inte alla, men de som faktiskt, det fanns de som, jag kan inte placera det för de har flyttat ut vad jag vet, och det var de som bodde framför mig, alltså när jag går ut så har jag en dörr framför mig, det var de som var där, som blev helt konstiga, liksom helt, ja men jättekonstiga, alltså jag vet inte riktigt hur jag ska förklara, men sen är det nästan lite dryga, bara för att de visste att jag var transsexuell helt plötsligt, för liksom, ja, jag tyckte det var så löjligt, för liksom, hallå. Det spelar väl ingen roll, bara för att det kommer ut att jag är transsexuell just då, eller strax efter, betyder inte det att jag är någon helt olik person än vad jag var innan vi började prata till exempel. Men ja, alltså jag tänker lite så här, om folk har problem med det, det är faktiskt inte mitt problem. För till att börja med så har inte jag valt att bli transsexuell. Hör ni vad det är där? Min mamma, jag vet inte vad hon håller på att sjunga. Jag är i telefon, jag får med sin syster. Alltså, det gör hon verkligen inte varje gång. Och jag var lite speciellt. Men jag kan inte gnälla på hur jag låter. Just nu i alla fall. I vanliga fall sjunger jag himmelskt. Jag sjunger så mycket Dina, jag vet. Men nu så är inte det något problem längre. Och det är klart att vissa utav dem som bor i huset, eller tycker jag det är konstigt. Men jag tror de flesta liksom smälter, och det kan förstås att jag är ju som vem som helst egentligen. Bortsett från att det går väldigt höga klackar, men det är inte långt till. I alla fall är jag klar och nu ska jag göra mig i ordning för att åka till Tidaholm. Jag ska ringa min tjejkompis och så här, sen tänkte jag att jag lockar färdigt håret hos dem. Men det var jätteroligt att prata, och som sagt den här videon kommer upp på måndag och det innebär att jag har varit ute och testat, så ni kommer inte att läsa någonting dig. Nej, tisdag blir det. Så ni kommer att läsa hur min spectaculös kväll blev. Och det på tisdag då, jag vet inte riktigt. Oh my god vad långt det är inne. Men kanske helt enkelt med en nyhet. Men så jättebra. Puss puss.